Mycket. Då ska vi spela en låt som heter Chisel County, som vi premiärspelade här faktiskt förra året innan skivan kom. Och den här låten kom så att jag drömde att jag dog. Och så vaknade jag i en kista. Och sen skulle jag ta mig ur den här kistan och sen vaknade jag på riktigt. Och sen tänkte jag, det där måste jag skriva en låt om. Fast det hade blivit lite kort kanske. I'm lying in a coffin. Thank you. Good night. Så att jag var tvungen att brodera ut lite, så att i låten som kommer nu här då, så tar jag mig ut ur kistan och jag tar mig ut ur kyrkan och över någon äng, och till sist så hamnar jag i Chisel County, som ju kan översättas till mejsellandskapet, vilket ju kan tyckas lite märkligt, men det lät bra, Chisel County, så tyckte jag. Jag känner att den mellansnacken nu börjar falla ur här, men jag tror att det är någon sorts religion som jag håller på att lansera. Mejselologin, tror jag. Så att är ni intresserade och inte vill köpa några skivor så efteråt, så har jag lite pamfletter om mejselologin där, så kan ni ta det nej. Nej. Jag trodde du sa att du vaknade i Kista. Nej. Det var en kista. Ja.
Kenneth är din publik här idag, verkligen. Ja. Jag har lyssnat inte så mycket på texter. Nej, vi vet. Men ja, men så här det är i alla fall historien bakom den här låten. Och den går så här. Shadow.